För några år sedan så hittades ett gammalt vrak från 1800-talet utanför Åland. 145 flaskor med 200 år gammal champagne hittades ombord. Tydligen värt flera miljoner. Fattar du vad det är du ber mig om? Det är ju ingen som vet var den här platsen ligger med den du och jag. Jag har ju kartan. Det verkar som att det saknas ett gammalt sjökort från mordplatsen. Vi måste hitta det innan någon annan dör. Åh gud, vad har vi gjort?